Row your boat. Sätter tummen på tonen C. Och börjar med tre slag på C. Fortsätter sedan. Så om vi sätter ihop dessa två fraser så blir det. Prova att spela det några gånger så du får en känsla för det. Nästa sektion är. Börja på höga C här uppe. Och avsluta med. Så om man lägger ihop det så blir det hela.